Sip on singer. Okej. Typ in i containern. Jag står jag bakom containern. Nej, shit, jag bakom containern. Ah. Nej, jag tryckte på dig. Fuck sake. Ah. Okej. Shit. Jag ser skuggan, de är på taket nu. Ah. Jag ser skuggan. Ni kan vara beredd när de kommer. Jag kommer skjuta dem bakifrån. Okej. De är på taket, de tittar på taket nu så om du ser... Ja, jag vet inte, om vi tittar fram kommer de skjuta mot mig. Ja, jag tror det. De står på taket i alla fall. De kommer kasta granater nu. Nej, stanna där. Se till att de skjuter mot dig sen så typ så att de kommer springa och rusha mot dig. För mitten ser mitten kommer vara nära dig där du är. Yes. Försök locka dem kanske till, jag vet inte. Det är bara en kvar, glöm inte det. Okej. Okay. Ice kasta handgranat mot mig såg jag nu. Ja. Okay, jag är beredd när han hoppar ner. Försök skjuta mot honom ifall du kan lite. Så han vet att vi är där. Han är nere, han är på andra sidan där. Bakom huset. Han kommer mot mig nu tror jag. Bra. Ja. Tålamod.